Hej på er. Vi ska köpa hästar. Jag har ju inte köpt Halloween-hästar än. För när de kom var jag hemma hos Janni. Så vi streamade tillsammans. Jag satt bredvid henne i hennes datorrum. Så jag var ju inte inne i spelet och kunde köpa hästarna. Och så har jag liksom tänkt att om jag ska hinna... Vad ska man säga? Göra... hinna göra en video där jag köper hästarna. Men det har inte blivit av, för jag det blev lite mycket innan Halloween, så jag hade inte riktigt, eller jag hade inte alls ro att sitta och vad ska man säga, köpa hästar och spela in en video. För jag tänkte, men bra, då kan jag göra en video om det. För det är kul. sen gick inte det så bra. Jag tror jag hör en själskärva. Amen. Och nu är det ju så här att Star Stable har ju lagt ut att de... holländska varmbloden ska komma, jag tror om det var 7 eller 8 november. Och jag kommer vilja ha många av dem. Nu har min ena katt zoomis. Så hör ni någonting i bakgrunden så är det... Och viss som härjar, vet inte riktigt varför hon fick zoomis nu. Hon har typ haft zoomis till och från hela dagen. Men sen så gick hon och la sig och sov och jag bara, men bra, då kan jag spela in nu. Men icke. Den här vill jag ha i alla fall. Men det är också så här, alltså 900 star coins. Det är så mycket pengar. Men jag tror... jag tror den får heta Witchy. Faktiskt. För... jag tycker det passar. Men sen, jag är osäker. Först var jag så här, men jag ska köpa den här hästen. Men, alltså grejen i den, jag gillar den verkligen inte när den är omagisk. För den här tycker jag ändå är fin när den inte är magisk. Så den liksom funkar att använda både som magisk häxhäst eller vad man ska säga. Och häxhäst. Men... alltså den här, jag har så svårt för... jag vet liksom inte vad de har gjort, för jag tycker inte hästarna brukar se typ smudgy ut. Men jag tycker den här, nu kan man ju liksom inte se ordentligt eller vad man ska säga i hästköparläget. Men den känns liksom smudgy. Nej, så jag... helt ärligt så tror jag inte jag ska köpa den. Den är jättefin när den är magisk. Om inte lite smudgy i ansiktet, men... den går bort rätt hårt för mig eftersom den... jag gillar verkligen inte den i den omagiska formen. Alltså, den här tomten är jättesöt, men alltså... Nu har jag ett husdjur, men jag använder ju inte husdjuren överlag. Så, ja. Jag tror jag behöver spara mina starcoins till de holländska varmbloden. Men, ja. Jag tänkte väl så här,
hänga lite, eller vad man ska säga, inte hänga lite, men nu tror jag ändå det var typ 2 veckor sedan jag spelade in en video, och innan jag tycker jag har hållit ett ganska bra schema nu, det senaste, att ja, men jag har så här försökt att ladda upp en video i veckan i alla fall. Så jag behöver komma in i den, vad ska man säga, rutinen igen. Och det är, eller alltså det är inte svårt så sett, utan det är mer så här. Innan kändes det som jag hade ett flow och jag bara, ah, men den här videon kan jag spela in och den här och den här. Och nu känner jag typ att jag har lite, alltså inte idétorka, men lite så här trött-torka typ. Nej, men det är så här, jag känner mig väldigt så här. Även om Halloween har varit amazing, för vi, nu när jag spelar in det här så var sista dagen för Sneakys Halloweenfest var igår. Så alla drakar åkte hem igår. Men även, så jag är liksom lite trött, eller vad man ska säga. Men Halloween har verkligen varit jättebra i år. Jag vet att jag sa det till Jenny, att det här är nog ett av de lugnaste Halloweenerna jag varit med om. Det var väldigt mycket mer typ häng, eller vad man ska säga. Annars så brukar det vara lite så här, ja, men man ska göra event och sånt där. Men det kändes som det blev väldigt bra med tid att bara hänga och umgås. Och vi var ju inte så många. Jag tror vi var, om det var 16 deltagare, eller vad man ska säga. Och sen var vi, om vi var totalt sett 22-23. Det var en stackars Toby som blev lite sjuk och inte kunde komma, så det var jättetråkigt. Men ja, det var verkligen en jättemysig Halloween, så det var jättekul faktiskt. Men det kändes som helgen gick jättefort av någon anledning. Annars brukar jag ändå tycka att Halloween, även om det bara är liksom 3 dagar eller så sätt, så brukar det ändå kännas mycket längre. Men det var som att allt bara flöt på så bra typ, så att tiden bara typ rann iväg och ja, nu är det över. Och jag var ju med i planeringsgruppen, eller vad man, ja, planeringsgruppen, jag bara, eller vad man ska säga, men det vi kallade det ju planeringsgruppen. Så jag kände typ att de här 2 veckorna innan Halloween är alltid så intensiva, för man ska se till så man har allt, man ska se till så allt är liksom gjort, och jag försöker hjälpa Jenny så mycket jag kan. För det blir ju ändå en liten fördel att jag bor så nära att jag bara kan åka över och hjälpa till med det som behövs. Så ja. Jag känner mig helt dränerad typ. Jag och Jenny hade en liten filmkväll igår efter alla åkte hem. Men sen åkte jag hem tidigt i morse. Och jag har varit typ helt uttömd på energi och bara legat i sängen i princip. Men jag sa till Jenny igår, jag bara, ja, jag måste spela in en video för jag vill det liksom. Så ja, här är vi. För jag vet att, alltså, hade jag inte tagit mig upp i sängen så hade jag nog inte, för att spela in videon så hade jag nog inte gjort någonting alls idag, utan bara legat i sängen och så här
Nej. Vi haft sjukt kallt väder. Så det har också så här tagit lite på energin, känner jag. Innan man, för det är just det med kyla. Innan jag blir van med kylan så märker jag hur den typ dränerar min energi, för att all energi går åt att hålla sig själv varm liksom. Så ja. Nej, men det, Halloween var jättebra. Jättebra och mysig. Så det, den får 10 av 10 stjärnor. men jag säger, jag typ tappar bort mig själv, för jag bara, jag vet inte vad jag ska prata om. Men jag tänkte, jag vill ändå typ prata lite med er, för jag har varit rätt off typ de här 2 veckorna, så jag vill ändå så här prata lite, bara hej. men ja. Halloween var bra. Jag är trött och jag vet inte om det kanske hörs på min röst att jag är lite sliten. Men jag känner mig inte sjuk än. Peppar, peppar och tar i trä och så. men man får väl se om det blir någonting eller inte. Jag hoppas bara inte att jag blir så dålig som jag var efter 10-årsfesten, för då var jag ju riktigt dålig. Jag var ju dålig typ 3 veckor hade jag, alltså hög feber. Och ja, vill inte ha det igen. Och det var ju, jag åkte ju och testade mig för covid och liknande, men det var ju ingenting, det var ju bara ett vanligt förkylningsvirus sa de. Men det måste varit någon form av influensa eller alltså någonting, för att så där dålig blir man inte av en vanlig förkylning, tycker inte jag, men det var en upplevelse. Så jag hoppas jag hoppas inte jag blir sjuk. Oj. Men man vet aldrig. Men ja. Jag gillar att jag köpte den här, så vi har inte ens åkt och tittat på den. Alltså. Jag bara, jag ska köpa en häst. Glömmer helt att hästen existerar och bara gjort mina dailies och jag vet inte, pratat om jag vet inte ens vad jag pratat om. Halloween. Och att jag är trött. vilken kvalitetsvideo. Nej, men skämt åt sidan. Va? Varför får jag inte... Hallå? Varför får jag inte röra mig? Så, nu är vi tillbaka. För jag hoppade... Jag hade gjort pumpajätten. Och så hoppade jag in i fästet. Och sen... kunde jag inte röra mig. Det var spicy. Men nu fick jag röra mig igen. Så det var ju trevligt. Så jag skiter i pumpajäkten just nu och så får jag göra den senare. Och så, jag orkar inte göra slottet. Jag gör den hemsökta riten och sen får nu vara. så kan vi åka och titta på min nya häst. Och sen... ja. Vad ska vi göra sen? Nej, sen tror jag jag får... avsluta. Tror jag nog. Så får jag ta och spela in videos när min hjärna är lite mer baken. För alltså det är så här, jag har typ börjat prata om någonting och sen så känns det som att jag tappar tråden liksom. Och då blir jag irriterad på mig själv för jag tappar tråden. Så
Jag tänkte att vi kör lite. Det får vara som det är bara. Det it is what it is. Gud vad mycket själskärva vi hade idag. Det var trevligt. Så blir man jagad av en björn. Det kräver lite koncentration här. Nej, men alltså, jag vet inte vad det är. Jag tycker inte jag brukar ha jätteproblem med att... alltså framförallt när jag spelar Star Stable. Just att prata och spela samtidigt. För Star Stable för mig är ganska, vad ska man säga, hjärndött. Det är inte så mycket som händer. Det är liksom rätt chill. Så jag märker liksom att... Det är helt konstigt i hjärnan. För det är så här, jag ska inte ha några problem att göra två saker samtidigt. I alla fall inte med SSO. När jag spelar andra spel kan det bli så här att jag tappar talförmågan. Men inte när jag spelar Star Stable. Så att det är en trött mössa här idag. Så jag vet inte ens. Vi ska titta på min häst. För det är också, men det kan jag göra en annan dag. Jag vill förbereda stallet lite för de holländska varmbloden. Just det, min starthäst är fortfarande en skeletthäst. Där hamnade min nya. Jag känner ändå att jag får fortsätta levela Wonder, för Wonder är ändå level 13. Det här blir fint. Får jag. Men det är just det, den här kan man ändå använda när den inte är magisk. För jag tycker den här passar lite, den är lite typ som en blandning mellan en halloweenhäst och en julhäst tycker jag. För här, det är liksom ren, det är en halloween. Men jag tycker den här kan ändå påminna lite om typ jul. Jag tänker när det är så här, ja men mörka nätter och så är det en liten stjärnhimmel typ. Så jag tycker ändå att den här... den funkar liksom att använda, men den andra, jag kan inte så här motivera mig själv till att köpa den för att jag gillar inte den magiska eller den omagiska formen tillräckligt mycket. Så jag tror vi slänger Witchy där så länge. För det är också det här. Jag har 1 2 3 4 5 6 7. Hur räknar jag? Får se 6 9 12 15, 14. Jag har 14 hästar kvar att levela. Så det är typ en... Alltså det tar ju typ två dagar ish att levela en häst om man tömmer hela kartan. Så skulle jag vara jätteduktig på att tömma hela kartan så är det ju typ... en månads leveling jag har framför mig, så är alla färdiga. Ja. Fan, de där glömde jag. 15, 16, 17. Ja, 17 hissar. Men drygt en månad. Men jag vet att jag kommer inte kunna hålla tassarna i styr från de här holländska varmbloden. Så att det kommer liksom fyllas på. Så jag vill försöka få undan... så många av de här som möjligt, tänker jag. Men vi får se hur det går, helt enkelt. men ja. Ja, klubbhästen ska jag ju inte levla. Den ska vi ju levla ihop på event. Men ja. Det är planen. Vi får så här extrem bootcamp och levla...
som bara den nu, så att jag hinner inte få undan jättemånga till den 8:e eller 7:e eller vad det blir. För det är 30 oktober idag. Men jag hinner få undan några om jag är duktig. Men jag vet inte om jag kommer vara så duktig, så vi får se. Men hur som helst, tack så jättemycket för att ha tittat på den här videon. Förlåt för kaoset, men min hjärna var inte riktigt med mig idag. Så hörs vi i nästa video helt enkelt. Ta hand om er. Adjö.